Legitimation, det är en ny policy när man köper öl. Det är ett bibliotekskort. Ja, men nu ser jag det. Så. Varsågod. Två till priset av en. Det är max två burkar per kund. Längst ner vid stjärnan. Max två vadå? Max två burkar. Men är det max per inköpstillfälle eller max per dag eller max per hund eller max per vadå? Per kund. Så är det ju alltid med de här extra priserna. Det står inte. Men jag informerar dig om det nu. Och jag informerar min advokat. Nu!